Hur ska vi tänka och göra nytt för dem vi finns till för? Det är en utmaning som handlar om att våga. Men det handlar också om att vara nyfiken, byta perspektiv och tänka tillsammans. Och det är viktigt att vi inom staden tänker och gör nytt för dem vi finns till för. Varför? Jo, för idag är tempot så pass högt att om vi inte har med nytänk redan från början inom våra verksamheter så riskerar vi att hamna på efterkälken. Och nytt, det behöver faktiskt inte vara stort och komplicerat. Idag behöver organisationen ständigt utvecklas för att möta de behov som invånarna, besökarna och näringslivet uttalar. Och nytänkande behövs dels för att leva upp till de behov som ständigt förändras. Och dels för att ge konkreta satsningar när det gäller verksamhetsnära utveckling. Och arbetet med att konstant påminnas om att tänka och göra nytt fortsätter. Nu med fokus på stadsledningsförvaltningen. Stadens officiella webbplats är helsingborg.se. För 2 år sedan inleddes ett stort förändringsarbete. Den gamla sajten vi hade i Episerver var inte en modern sajt, utan den var väldigt tydlig några år gammal. Den var inte optimerad för mobil användning från grunden, även om vi hade anpassat den. Och designen var inte ny. Den var tuffare att jobba med ur ett publiceringsperspektiv, vilket gjorde att det tog längre tid och det var svårare att underhålla den. WordPress är världens största publiceringsplattform. Det finns massor av kunskap och det finns massor av idéer och saker att plocka upp som redan finns utvecklat där ute. Sen var det rent filosofiska perspektivet också, att WordPress är en open source-plattform. Och när vi bygger på WordPress så kan vi dela med oss av det vi bygger. Inte bara som innan att vi delar med oss av information till medborgarna. Utan vi delar även med oss av koden vi utvecklar. För att vara med i teknikutvecklingen och samtidigt få med sig redaktörerna, som i det här fallet skulle byta från Episerver till WordPress publiceringsverktyg, så krävdes många mindre steg för att nå framåt. Inledningsvis klarspråkade sajtens alla drygt 3500 sidor i Epi av stadens webbredaktörer så att allt material som skulle överflyttas var genomläst och förståeligt formulerat. Ett jobb som i sig även var relationsbyggande som synes. Därefter inleddes en utbildningsperiod i det nya verktyget som en förberedelse inför flytten. Och satsningen på ett plattformsbyte har givit goda resultat och ger även tillbaka framöver när det gäller teknikutvecklingen. Till exempel så har Båstad nu plockat upp vår kod och använder vår plattform när de bygger sin nya webbplats. Och det kan återigen komma er till nytta att Båstad använder den? Ja, för om Båstad sen vill vidareutveckla plattformen och till exempel lägga in nya sätt att visa upp sociala medier eller något annat på webbsidan, så kan vi använda det. Och ju fler vi blir som använder den här kodplattformen, desto mer funktionalitet kan vi erbjuda våra invånare. Hur framme är vi i Helsingborg när det gäller webbjobbet? Jag skulle säga att vi ligger i absolut framkant. Jag tror inte det finns någon kommun som ligger längre fram än vi åtminstone. Vi fortsätter med att träna oss i att testa nytt. Här på avdelningen för strategisk samhällsutveckling använder sig kollegorna av vad de kallar för Plan X. Utmaningen ligger i att på ett effektivt sätt kunna få feedback och hjälp av sina kollegor i de olika arbetssituationerna. Håller presentationen? Är vi tydliga i vårt budskap? Eller kan vi förbättra på något sätt? Idag är det Mia Norberg som vill dryfta en uppgift med sina kollegor. Jag står inför lite utmaningar i detta arbetet också. Nu när planen liksom är klar, nu vet jag ungefär var den har landat. Och jag skulle behöva er hjälp med det idag. Ni kommer få diskutera lite senare. Hur har du nyttjat Plan X här idag? Ja, alltså jag står inför en utmaning kring det här styrdokumentet som jag projektleder, Plan för lika möjligheter. Och jag behövde mina kollegors input på hur vi skulle kunna rigga för den bästa implementeringen av det här styrdokumentet som snart ska liksom ut på remiss. Så att jag har gjort ett upplägg där vi de får diskutera fördelar och nackdelar med planen och argumentera för sina olika ståndpunkter och så. Vad tillför det här det för dig i din egen roll så att säga när du kan göra den här typen av kommunikation med dina kollegor? Ja, så via sådana här möten så får jag ju också höra en mängd andra personers åsikter
kring detta. Ibland sitter man ju väldigt mycket själv med sin uppgift. Men att få andra personers tankar och synpunkter och kommentarer på olika saker är jättevärdefullt. Och att få lov att dra nytta av kollegors kompetens så här samlat, det ger effekt. Ja, nyttan är att vi får nya idéer, vi använder vår kreativitet och vi tränar på metoder. Grundidén är ju bara att vi träffas, vi pratar om en utmaning tillsammans, vi delar med oss av vad vi har för tankar och idéer för hur man kan utveckla det. Och det tror jag funkar oavsett vad man jobbar med. Och initiativtagaren bakom Plan X är Falk Jant som arbetar som samhällsplanerare på enheten. Och möjligheten vi såg var ju att vi faktiskt vill och kan använda våra kollegor på ett bättre sätt. Vi jobbar mycket i statsövergripande projekt och komplexa projekt och så vidare. Vi hela tiden behöver bolla våra frågor och så vidare. Det andra behovet är ju också att vi som jobbar mycket som projektledare, projektledargrupper och så vidare, att vi hela tiden behöver utveckla våra metoder, våra kunskaper, att lägga upp möten, övningar och så vidare. Ja, men då börjar vi med Henrik från Ja-sägarna. Varsågod. Ja, alltså den här planen kommer att vara en succé, en framgång. Hur ofta har man det här? Vi har det ungefär varannan vecka, ser vi, att vi då avsätter en timme för att ta upp en aktuell frågeställning. Finns det något stöd att få när det gäller just det här hur man lägger upp ett Plan X-möte? Mm. Vi har flera stycken böcker där vi kan, som vi har som uppslagsverk egentligen, där vi kan hitta metoder som man kan använda i olika sammanhang. Och de är då anpassade till vad man vill få ut av den övningen eller det mötet. Så det finns väldigt många att välja på. Och det är ju väldigt roligt att testa olika och också se vad funkar egentligen. Det talas mycket om att man ska vara effektiv inom sin organisation med tiden. Och det är ju trots allt så, nu tar man tid från sina kollegor. Hur resonerar man som chef där? Det här är väl spenderad tid skulle jag säga. Vi kommer närmare varandra. Vi tränar i det som har syns i medarbetarundersökningen. Att ge varandra feedback. Att dela med oss. Och vi använder kreativiteten och får nya idéer som vi kanske inte hade fått annars. Och lyckas vi med det så är det väl värt all tiden. Nästa utmaning handlar om pedagogisk kommunikativ information. På rätt plats och i rätt kanal. Möt om du är till för på ett rätt sätt helt enkelt. Turism och destinationsutveckling i Helsingborg står inför en utmaning. Fler och fler vill kunna hitta turistinformation på nätet eller via digitala verktyg. Lösningen blir att stänga turistbyrån i sin nuvarande form och istället erbjuda information på flera andra håll i stan och på hemsidan. Men att stänga turistbyrån är inte helt okontroversiellt och för att ligga steget före och möta eventuell kritik lägger avdelningen upp en strategi för omgörningen och kommunikationen kring den. Vi jobbar parallellt, alltså vi bygger upp andra kanaler parallellt bredvid turistbyrån och tittar hur de fungerar. Så vi började med mobila turistbyråer eller infopoints som är ute på stan vid evenemang och vid högsäsong. Vi startade Facebook-sida, Instagram, vi jobbar aktivt med TripAdvisor. Vi har startat en ny hemsida, visithelsingborg.com. Och just bygga upp de här kanalerna innan vi tar bort den som kanske symbolmässigt är den största kanalen. Om man tittar på utmaningen att kommunicera det här att turistbyrån lägger ner, för det är någonting som jag kan tänka mig att många kanske inte ser så positivt på. Nej, men det är ju en kommunikativ utmaning såklart. Vi bestämde oss från början att när vi ska kommunicera detta så pratar vi inte om avveckling utan vi pratar om utveckling. Och det tycker jag har varit jätteviktigt, för det har varit så viktigt att få med sig. Det är så många delar i det här. Det är ju personal som är berörd, det finns media, det finns andra förvaltningar och framförallt näringslivet ute på Svanna. Så våra samarbetspartner ska också förstå det här. Så vi har haft en jättestor kommunikativ utmaning och den har vi ju jobbat med successivt under ganska lång tid. Så att det inte kommer som en överraskning när det väl blir offentligt. Nej, men vi har ju lärt oss faktiskt att vara urtydliga. Det finns ingenting vi har kunnat gömma eller dölja i det här. Det har varit jätteviktigt att det här har fått vara en process hos oss internt. Har detta varit en process i 5 år? Så att det har fått ta sin tid och fått växa fram så att alla förstår
den här förändringen vi vill göra och varför den är viktig. Det har jag lärt mig i alla fall personligen, att äta elefanten i bitar. Ja, Linda Fastén, att äta elefanten i bitar, hur ser du på det? Ja, alltså det handlar ju om att göra det enkelt. Och ett sätt att komma igång det utgår från ett problem som man har i verksamheten till exempel. Och bjuda in ett gäng personer och utgå från det här problemet. Och lösningen finns ju inte alltid precis i sin egen verksamhet. Utan det gäller att bjuda in från alla möjliga håll. Kollegorna på andra sidan gatan eller entreprenören, invånaren som kan vara med och hitta de här lösningarna. Och det handlar också om att faktiskt ställa frågorna och inte sitta och prata om lösningarna direkt. Varför gör vi på det här sättet? Finns det andra lösningar? Kan vi göra på ett annat sätt? Hur tänker man som ledare i det här perspektivet som du nu pratar om? Det handlar om att vara vägvisare, visa vägen. Men faktiskt inte nödvändigtvis sitta på svaren. Och just ordet ledare betyder ju faktiskt att leda energi. Och i det här fallet handlar det om att leda andra personers idéer och energi framåt. Vad är det som krävs kan man säga i det här arbetet? Vi behöver vara riktigt bra på att snabbt ta hand om goda idéer. Och de här idéerna och förslagen på lösningen de kommer från alla medarbetare i organisationen. Vi har faktiskt inte råd att missa bra förslag på lösningar. Finns det egentligen någon lösning i dagsläget på hur man tar hand om idéer? Vi måste pröva. Testa. Det finns ingenting som är rätt eller fel i det här, utan det handlar om att faktiskt starta. Och då kan man göra det på olika sätt. Om man inte själv vet hur man ska göra så finns det säkert någon kollega eller medarbetare som är duktig på det här. Sen har vi naturligtvis inspirationsmaterial som man kan använda sig av också för att komma igång. Vad är målet för dig med det här så kallade nytänket och ta hand om nya idéer? Det är väl så här att vi har ju en riktning. Vi vet att vi är på väg Helsingborg 2035. Och nu handlar det om att fundera på hur kan vi testa oss fram för att hitta nya lösningar för att uppnå det vi vill. Och då behöver vi ta vara på idéerna och vi behöver också ha modet att faktiskt våga och tänka nytt. Så det här som vi har satt igång nu, det är första steg på att faktiskt hitta riktigt smarta lösningar för de vi finns till för. Så att vi kommer fortsätta jobba med det här nu framöver. Och helt enkelt skapa ännu mer värde för dem vi finns till för.